Så, Roger Akelius, hur bygger man upp 1 miljard kronor? Det är ganska enkelt egentligen. Steg nummer ett, gör som Warren Buffett eller jag, lev länge. När jag var 20 år så hade jag 10 000 kronor. Och då kunde jag i det läget där förränta de pengarna så jag nästa år hade... Nu hade jag bra tur för jag ökade med 3 000 kronor där. Men sen ökade med 300 eller 500 kronor. Men sen när man har 100 miljarder, då är 3% på det, det är ju 3 miljarder som man ökar med. Så att det blir, man ökar så varje år här. Och det är ungefär, genom att man kallar för tjäna pengar, algoritmen. Men det heter formellt exponentialfunktion, att du har många, många år på dig. Och växer sakta i början, sen växer du mer och mer och mer. Sen går det så. Men om du vill bli rik fort då? Nej. Glöm det. Då är det, då är du inne på lotteri och på daytrader och på artiklar i DI och om skatteråd, om aktieråd och sådär. Du tycker ju också att Sverige behöver ha fler miljardärer. Varför då? Absolut. Det är grundläggande för Sveriges framtid. Vi borde ha 100 miljardärer till och då måste ju staten, alltså varje miljardär skapar som sagt 1 000 arbetstillfällen i alla fall. Och det ska bli 100 000 arbetstillfällen bara genom att ha 100 nya miljardärer. Men då måste du förenkla så mycket så att klimatet för att bilda företag blir betydligt enklare. För du har ju varit oerhört framgångsrik inom fastighetssektorn. Och fastighetsmarknaden har ju varit nedtryckt i över 2 år nu. Vad beror det här på? Den stora orsaken är att det är skillnad på det bokförda värdet som man hade tidigare och vad man kan sälja en fastighet för i dagsläget. Och värdet, marknadsvärdet, det beror på vad någon är beredd att betala. Och det är lätt framräknat vad det ska bli beroende på avkastningen på fastigheten. Man vill få in mera för en fastighet än vad räntan på ett lån är. Och tidigare räckte det om den gav då 2%, men nu måste ju fastigheten ge 5-6% för de ska vilja köpa den. Och det innebär en halvering av värdet på fastigheten. Och vad händer med fastighetsbolagen då? Jag har de högt bokvärde så kan jag se väldigt många bolag som har det i Sverige i dagsläget. Att skulle de dra ner till det riktiga marknadsvärdet, som i vissa fall aktiekurserna har visat vad som är riktiga marknadsvärdet på aktien. Ja, det är betydligt lägre än vad det var tidigare. Du kan se på fastighetsbolagen i Sverige på börsen var de har 100% de har gått ner. Det är ju 80-90% av flesta. Men om värderingen av fastighetsbeståndet halveras, vad händer med bolaget då? Det är en del klarar inte av den nedgången. Så jag kan tänka mig att tar du sitt så blir det bara nedgången som är 10-15%. Men börsvärdet motsvarar ungefär marknadsvärdet på fastigheterna. Så börsen kommer att ta det att gå uppåt från och med nu och framåt på fastigheter. Däremot enskilda fastigheter kommer att vara billigare att köpa tänker jag, från nu och ett halvår, kanske till och med ett år till. Så när vänder själva fastighetsmarknaden? När får vi se lite mer affärer och transaktioner? Det kommer att ske först nu när många stora bolag tvingas betala tillbaka stora obligationslån. Då tvingas man att sälja ut och då blir det till marknadsvärdet i det läget där. Och sen då kommer det bli reella värderingar med riktiga värden. Men om man tänker sig kalendariskt, vad talar vi om för tidshorisont? Jag talar om att börsvärdena kan gå upp på aktierna redan nu. Däremot att själva fastighetens pris kan vara något lägre än ett halvår ungefär. Okay. Och om man då funderar på att köpa sig en ny bostadsrätt eller ett småhus, vad tycker du att man ska tänka på då? Att man ska bo där i 10 år. Och att man inte ska bry sig om det här smådelen. Man kan tänka sig att räntan blir säg 1% lägre än vad den är nu under 10-årsperioden. Men det ska ju inte ha att göra med om man får en räntesänkning i maj eller i juni. Det är inte avgörande för att köpa en bostadsrätt, det är ju den långa tiden. Så rekommendationen blir att köpa om du träffar, stöter på det du behöver och vill ha? Om man vill ha en bostad och tycker den passar bra och den ligger till där,
så köp den. Alltså för att på 10 års sikt blir det inga problem. Det blir mycket dyrare att bygga i framtiden än vad det är i dagsläget. Så att alla bostäder egentligen nu är billigare än vad du kan bygga för inom 3-4-5 år. Och det är anledningen att byggbolagen nu inte kan bygga nya bostäder, för det blir för dyrt att bygga. Och du också vet att när du bygger någonting nytt så är det över 75% av byggkostnaden som går till skatter och avgifter. Så det är bara en liten del som kan variera. Och den delen som kan variera också, där man kan säga bygga billigare, det är väldigt få saker. Du kan lägga linoleummatta istället för ekparkett. Men vad skiljer det i pris? Ingenting egentligen. Du kan inte bygga billigare, du kan bara bygga fulare. Du kan bygga fyrkantiga lådor. Men folk vill ju bo vackert. De vill bo nära stranden, de vill ha balkong, de vill ha utsikt. Och det lustiga är att det finns tillräckligt med folk som vill betala för sitt boende. Men vi talar i termer att alltid en ensamstående fembarnsmamma ska kunna bo i det nya. Och det går inte.